Den röda elgitarr som Janne Schaffer haft i sin ägo i 30 år som han har spelat på i bland annat Electric Banana Band, faktiskt även här i Nyhetsmorgons studio. Den här gitarren, den försvann efter att tjuvar brutits in i hans hem i början på maj. Nu har de här tjuvarna hört av sig och krävt 200 000 kronor i lösensumma för att lämna tillbaka gitarren. Jag säger god morgon till Janne Schaffer. God morgon, Anders. Du, gitarren borta, stoppar det här dig? Absolut inte. Jag är ute och turnerar konstant, kan jag säga. Men det var lite dramatiskt mitt när stölden skedde, därför att det skedde mitt under brinnande turné. Så att, och det var inte bara ett inbrott, det var tre sammanlagt och de stal sammanlagt fyra gitarrer. Men det var också den röda då, så det var ju lite traumatiskt, kan man säga. Och sen har de här hört av sig igen, eller de här tjuvarna till dig, med en lösensumma, 200 000. Ja. Är den värd det, den här gitarren? Nej, det är den faktiskt inte. Jag har ju en dyr grip, va? Men den har inte jag hemma längre, utan den har jag gömt någonstans. Den kanske skulle kunna vara betingad en sån lösensumma, men inte den här. Men det är ju så här att jag gjorde en intervju på Gotland inför en konsert jag ska göra på Nicolas Ruin. Jag har fått den här frågan så otroligt många gånger om vad har du fått tillbaka gitarren? Och då tänkte jag förklarar att det funkar inte så att man får tillbaka en gitarr som är stulen. Utan då var det någon som hörde av sig till mig och sa att jag har lite information. Och så hade jag en konfrontation då med under polisbevakning faktiskt. Så att det var lite dramatiskt, som en deckarfilm faktiskt. Men nu går jag vidare och ut och turnerar. Men vad kommer hända nu? Kommer du att få tillbaka den här gitarren, tror du? Jag lämnar det polisärende, jag vet inte. Jag sticker ut på turné nu i nästa vecka och ska leda på Bohus Malmö och Nora kyrka och göra den här. Det var jag koncentrerar mig på idag, att spela den musiken jag fick vara med och spela in. Abbas till exempel, som nu har blivit en andra Mamma Mia-film och Ted-film och allt möjligt. Alltså jag lägger det här bakom mig. Det är väldigt viktigt att inte gräva ner sig i det här faktiskt. Nej, det är skönt att höra. Och det skulle vara kul att prata om allt det där. Nu tjatar jag ju vidare om just den här gitarren den här gången, ja, Janne. Jag förstår det. Ja. Men den här gitarren då, vad betyder den för dig? För jag vet att många musiker har ju ett ganska nära relation till sina instrument. Ja, alltså just den här gitarren är väl, det var mitt verktyg som jag använder då på alla konserter. Men det är inte dyrgripen, jag vill understryka det. Det är inte dyrgripen, den har jag alltså förvarad på okänd plats, kan man säga. Men det är klart att när det händer och att jag ska spela dagen efter, så är man lite ställd. Men jag har fått så otroligt många som ställer upp och backar upp mig runt omkring. Och jag är så tacksam också för mina spelkamrater, för vi fortsatte att spela som oförtrutet då, Johan Boding, Pernilla Andersson och hela gänget där. Så att det funkar faktiskt bra, om man får se inom situationstecken. Och sen måste jag också understryka att jag mår ju bra. Jag är frisk och lever. Jag brukar ibland ställa upp för brottsoffer. Jag var med på den där årsdagen terrordåret på Drottninggatan för Ebbas änglar. Jag har ställt upp för John Ron och även Kris faktiskt. Så att det känns ju lite konstigt att just med det verktyget jag använder då blir fråntaget mig. Men jag går vidare hela tiden. Det låter jättebra, Janne, och jag känner väl till ditt stora patos och hur du har ställt upp så många gånger just på de här galorna och på mycket annat. Och vi kan väl hoppas att de som har gitarrnappat, eller vad man ska säga, din gitarr, kanske lämnar in den någonstans anonymt på en polisstation, vad vet jag, så du får tillbaka den. Tack så jättemycket för att du var med. Lycka till fortsättningsvis nu på turnén och så. Det ska jag göra. Jag sticker iväg idag redan. Ja. Det låter bra. Tack så mycket. Ska du ha. Hej. Tack.